I området Vetenskapsstaden ligger platsen för det internationellt välkända varumärket Karolinska Institutet, som bland annat delar ut Nobelpriset i medicin och som arbetar i nära samarbete med vad som kommer att bli ett av världens mest moderna sjukhus, Nya Karolinska Universitetssjukhuset i Solna. I området ligger också Kungliga Tekniska Högskolan och Stockholms universitet. Allt detta i direkt närhet till ett finansiellt centrum i Stockholm, the capital of Scandinavia. Ur detta växer ett life science-område med målet att bli världsledande. Jag tror att Vetenskapsstaden är ju början till ett kluster, och sådana här kluster har ju varit framgångsrika över hela världen. När vi säljer våra verktyg för life sciences-forskning över hela världen, så ser vi kluster i USA, i England, Tyskland, Japan och Asien. Och de här klusterna har ju varit väldigt framgångsrika. Och det verkar som att när man samlar starka akademiska institutioner tillsammans med bioteknikföretag, så skapar man en miljö som är bra för tillväxten och som skapar väldigt bra förutsättningar för en kraftfull vetenskaplig utveckling. Här bedrivs grundforskning, tillämpad teknisk och medicinsk forskning. Totalt verkar här över 70 000 studenter och 6 000 forskare. Universitetsforskningen samspelar nära med den biovetenskapliga och medicinska industrin. Karolinska Institutet är ju då det enda medicinska universitetet som vi har i Sverige, i Skandinavien, och vi är världsledande inom många områden, och det gör oss unikt. Det är ett område som knyter ihop Karolinska Institutet, Stockholms universitet, KTH, och mitt i så ligger också ett stort universitetssjukhus. Så det här är ett område där det finns ett oerhört potential för kunskapsgenerering och att samverka och samarbeta. Och det är en potential som vi har inte utnyttjat den till fullo ännu. Men nu känner jag att nu ska vi göra det. Ja, det är ett viktigt område för Nya Karolinska. Så betyder det att sjukhuset kommer att ligga i en miljö med väldigt mycket kunskap och mycket forskning. Och det är klart att det betyder mycket för Nya Karolinska att det finns. Men jag föreställer mig också, eller jag är säker på, att Nya Karolinska kommer att vara en viktig komponent i hela Vetenskapsstaden. Ett life science-kluster vid Norra station skapar nya möjligheter för näringslivet och forskning och berikar regionen genom dessa möjligheter. Här satsas stora resurser på infrastruktur för att öka tillgängligheten för forskare och andra verksamma i området. Exempelvis planeras här för ny T-baneuppgång och pendeltågstation. Även hotell och annan service kommer att kunna erbjudas. Och tillsammans så skapar de här tre benen en fantastisk miljö för forskning inom life science och inom medicinsk forskning. Där de olika universiteten kan så att säga bidra med olika delar. En riktigt dynamisk och slagkraftig forskningsmiljö där då forskare och företagen kan effektivt samarbeta med varandra. Och med den här gemensamma satsningen på ett gemensamt fokus i området, så tror jag att det här kommer att kunna ta ett par viktiga kliv till och kommer att kunna sätta norra Stockholm på ytterligare på kartan, både nationellt men framförallt internationellt. Området utgör en av världens mest forskningsintensiva miljöer. Kompetenser inom många områden har här en möjlighet att korsbefrukta varandra. I detta, regionens nav, finns nationalstadsparken, planen för ett toppmodernt sjukhus och många starka varumärken finns representerade. Som till exempel Karolinska Institutet, Nobelpriset och Stockholm. Det finns idag cirka 300 aktiva life science-företag i regionen och en unik vilja och kraft till utveckling, satsningar och framsteg.